Varmt välkomna till EFN Börslunch måndagen den 4 mars. Stockholmsbörsen är upp 0,27% och Nordea rasar ungefär 5% efter att finska Yle ska sända ett program ikväll som berör penningtvätt och Nordea. Och med mig i studion idag har jag Peter Malmqvist. Och vi ska i vanlig ordning sammanfatta rapportsäsongen. Men jag tänkte att vi kan väl börja med att kommentera alla penningtvättshärvor. Hur ser du på det här? Ja, det är väl inte konstigt att Nordea följer i spåren eftersom de då har haft verksamhet i öst också till ganska stor del. Annars måste jag nog säga att sätter man sig ner och försöker räkna på det här och de enorma värdefall som har varit både Danske Bank, Swedbank och nu som det verkar även Nordea, så är det ju svårt att motivera de värdefallen med att vinster framöver skulle utebli till följd av att man på något sätt då skulle tvätta mindre pengar i bankerna. Alltså, den kopplingen finns inte, utan här är det någon sorts allmän rädsla. Och möjligen också att nu en ganska stor del av kapitalet är styrt av etiska hänsyn. Man har etisk screening på olika saker. Förekommer man i en sån här härva, om det är rätt eller fel, ingen bryr sig. Man säljer, man lämnar skeppet och då rasar kursen. Det är möjligt att det också kan ha kommit in och förklarar en del, inte hela, men en del av den dramatik som vi ser på börserna när den här typen av penningtvätt uppdagas. Mm. Då ska vi prata om rapportsäsongen. Och förra gången du var här så sa du att rapportsäsongen var bra men inte så bra som du hade hoppats. Hur skulle du sammanfatta Q4 här då? Favorit i repris skulle jag. Ja, det skulle jag säga. Den var bra. Men vi hade hoppats på ännu lite bättre. Och så har det varit de senaste två kvartalen. Så vi kan använda samma rubrik även i detta Börslunch. Ja, men vi ska titta på Stockholmsbörsens värdering och den är faktiskt rätt rimligt värderad om man ser till inflationen, eller hur? Ja, den här blåa kurvan är ju då P/E-talet på Stockholmsbörsen som jag räknar ut på prognostiserad bas då. Och den orangea kurvan, det är den ribba som jag tycker värderingen ska följa. Och den där orangea kurvan följer inflationstakten. Så när inflationen stiger ska vi värdera ner börsen. Och efter då höstens fall så kom vi faktiskt ner ganska precis till den här orangea kurvan. Sen har det ju studsat upp en del också. Men det visar ändå att börsens värdering just nu, skulle jag säga, inte är något stort orosmoment för mig när jag sitter och funderar på framtiden faktiskt. Och kan man säga några signaler om framtiden? Ja, framtiden i grunden ser ju jättebra ut med tanke på att vi har ju i Europa avskaffat räntan. Och det innebär att så fort osäkerheter och annat lägger sig så rusar placerarna till den enda plats man idag kan få avkastning på, och det är börsen. Så länge vi inte har någon ränta i den europeiska ekonomin, i synnerhet inte i den svenska, så kommer vi kommer få fall, men vi kommer också få uppstudsar efteråt för att bristen på placeringsalternativ är så skriande så att man vågar nu allt tydligare ta chansen även i osäkra lägen. Och global efterfrågan ser fortsatt stark ut. Hela konjunkturmönstret ser bra ut, men inte så bra som för ett år sedan. Det sackar på en del ställen och väldigt mycket kan koncentreras till den amerikanska presidenten. Och av det då väldigt mycket handlar om Kina. Och där får vi ju förhoppningsvis ett positivt avgörande inom de kommande månaderna i alla fall. Med en tidig indikation här då, inom kort skulle jag säga i alla fall. Och vi ska titta också hur vinstutvecklingen har sett ut. Och det ser ganska stabilt ut, eller hur? Ja, det här är ju en rätt. Det här är medianvärde för de ungefär 50 största bolagen, så att extremerna faller bort då, så att säga. Och då vi tittar på 20 kvartal med stigande vinst. Det är vrålstarkt. Punkt. Sen så går det lite upp och ner och ibland så har man lite mer struktureringsperioder och annat. Men att redovisa en vinsttillväxt på det här sättet så stabilt, det är faktiskt, jag skulle inte kalla det unikt för det har funnits liknande perioder, men det här är en av de starkaste vinstperioder vi har varit inne i sen alltså 2014-15. Men avmattningen här på slutet då, är det säsongsmönster eller är det omstruktureringar eller någonting du oroar dig över? Jag är inte orolig över det. En del av avmattningen kommer från byggsektorn som vi kan titta på sen. En del av avmattningen kommer från att de positiva valutaeffekterna är lite högre för ett par kvartal sen än vad de är nu, men de är fortfarande påtagliga till exempel. Så vinsterna ser bra ut, men som du sa tidigare så är de inte lika bra som man hade hoppats på. Det ser vi här också i prognosutfallet som är vår nästa graf. Ja, där kan man ju se då, de två längst ut till höger så ser vi då att vinsterna har kommit in
något under nollan där som man ser. Ungefär 1,5-2% under vad analytikerna hade prognostiserat. Och det var efter 4 kvartal, nästan 6 kvartal med på eller bättre än prognos. Man kan säga att vi skruvade upp förväntningarna de sista 2 kvartalen lite för högt. Och det har inte företagen kunnat infria. Men det är inte någon dramatik, det skulle jag absolut inte påstå. Alltså. Nej, och försäljningen, den ser också bra ut. Försäljningen är lite kul att titta på, för den är väldigt valutapåverkad. Och man ser ju här att vi får ordentliga toppar 2015, vi får en viss topp 2017 och vi får en viss topp 2018. Så har vi en botten där 2011-2012. Och tar vi och tittar på det här TCV-indexet då, som är svenska kronans utveckling, eller snarare de utländska valutornas utveckling mot den svenska kronan, så kan man ju då se att försäljningsutvecklingen följer den här TCV-indexet väldigt väl. Här får vi också en topp i de utländska valutorna 2015, 2017 och 2019, 18-19. Så att ur det perspektivet kan man säga att försäljningen, liksom företagens vinster, är väldigt gynnade av den här perioden med extrem riksbankspolitik som i alla fall nu sista 18 månaderna har skapat en väldigt lågt värderad svensk krona. Så vi rider mer eller mindre på, kan vi säga, devalveringsvinster. Alltså. Så försäljningen är dopad av svenska kronan? Definitivt. Både försäljning och vinst är dopad av svenska kronan. Och det gäller ju då framför allt de exportorienterade. Hur ska man se på det? Tycker du? Är det bra eller dåligt? Nej, jag tycker att Riksbanken för en politik som är helt åt helsike. Punkt. Sen som aktieplacerare så gynnas jag just nu av den, men så fort jag ska resa utomlands och missgynnas jag av den, så är det frågan om vad så att säga slår på min portfölj bäst, och då är det naturligtvis så att jag gynnas mer av aktieperspektivet, så jag skulle egentligen jubla över Riksbanken. Men det man kan se faktiskt är, om man tittar på sektorer under de senaste 4 åren, det är ju då att verkstadsbolagen går kanon, medan byggbolagen gör det definitivt inte. De har haft en nedgång. Tittar vi på verkstadssektorn, 3 av de här kvartalen har vi haft minskande vinst, och det är absolut ingenting. Tittar vi på byggsektorn, så kan man då konstatera att byggsektorns vinstutveckling. Om vi tittar på den vänstra kurvan här, den ljusa kurvan, så ser man ju där byggsektorn hade en bra period fram till sommaren 2017. Sen har allting fallit över kanten. Och just nu så är byggsektorn en ganska plågad del för att bostadsbyggandet går väldigt dåligt, och då är det byggandet av nya bostadsrätter som nästan helt inte har upphört, men har rasat i trakten av kring 40-50-60% i de flesta bolag. Vilka byggbolag är de riktiga rapportförlorarna då? Alltså alla som har stark fokusering på bostadsrätter, bygga nya bostadsrätter, är förlorare. De har det otroligt tufft. Och problemet är att affärsmodellen har kollapsat. För slutkunden, som den som tidigare signade ett kontrakt på 2-3 år och betalade en liten peng för det, vill inte göra det längre. Och då stoppar hela systemet. Då vill inte banken låna ut pengarna till projektet. Så att ur det perspektivet så har affärsmodellen som vi har känt den de senaste 15-20 åren, i alla fall senaste 15, den har mer eller mindre kollapsat. Den fungerar inte längre. Och innan byggbolagen har löst det här, och det löser man med eget kapital, någon annan än slutkunden måste ta risk. Punkt. Och den andra måste ställa upp med det här kapitalet, och just nu saknas det kapitalet. Så därför så faller försäljningen av sålda bostadsrätter i nybyggnadsprojekt, och det faller väldigt dramatiskt. Alltså. Och hur påverkas de här bolagen av den svaga kronan? Ett byggbolag i grunden, alltså de allra flesta byggbolagen vi tittar på börsen, undantaget Skanska, de är domestika, de är svenska till 70-80%. Så ur det perspektivet så är den svenska kronans svaghet, ja, är det något så är det väl då möjligen att importpriserna skulle kunna påverka dem negativt, men jag tror inte det är heller någon tung faktor. Så man kan väl säga att svag krona neutralt, utan det som har hänt är att vi byggde för mycket. Vi fick en för stor kostym inom det här området. Och nu, trots att vi alltså har rekordlåga räntor, så har hela systemet bara kollapsat på mindre än ett år. För vi såg ju exempelvis fallande orderingång hos Peab och lägre vinster än väntat hos Skanska. Vad tror du om framtiden för de här bolagen?
Om man inte löser problemet med vem som ska ta risken under byggnadstiden i ett bostadsrättsprojekt, så kommer det inte bygga särskilt många nya bostadsrätter. Så det är juridik? För att... Nej, det är inte juridik. Det är ekonomi. Mm. Alltså, vill du stoppa in 100 000 och signa ett kontrakt där du ska betala 6 miljoner om 2-2,5 år? Nej, det vill du inte. För du vet inte vad du får för din bostadsrätt eller villa eller vad du är nu som ska utgöra merparten av den betalningen. Det kanske du kan överblicka ett halvår innan eller någonting inflytt, va? Nu ska man kunna överblicka det i 2-3 år. Det gick förut när allting steg med i snitt 5-7% per år. Då var det ju vinst varje gång att teckna de här kontrakten. Nu är ju förlustrisken betydande, så stor att den som signar ett sånt här kontrakt kan gå i konkurs om man inte kan infria det efter 2 år. Och det är en risk som ingen är beredd att ta. Och följaktligen så står ju nytecknande av bostadsrätten nästintill still jämfört med för 2 år sedan. Alltså. Vilka bolag ligger i riskzonen för konkurs, tror du? Alla konkurs, då har vi dragit ut det. Det här är ju ändå välskötta bolag som ligger på börsen med en möjlighet att skaffa kapital. Konsolidering då? Ja, konsolidering, nyemissioner. Alltså, det är ju så att det finns värden i de här bostadsrättsbyggarna. Det finns ett strukturellt kapital som säkert någon är intresserad av att köpa upp. Utan det är ju prislappen för det. Och då kan man ju säga att de gamla aktieägarna, om man genomför så att säga, nyemissioner till väldigt låga kurser, ja, då förlorar ju de gamla aktieägarna kanske det mesta av det de en gång i tiden har stoppat in. Så på det sättet skulle det då kunna liknas för aktieägarna vid en konkurs. Men jag tror inte på konkurser, inte för de här börsnoterade bolagen. Däremot så går det byggbolag i konkurs hela tiden nu. Det kan man konstatera. Den delen i statistiken i Sverige ser inte så munter ut just nu. Faktiskt. Nej, vi ska faktiskt backa tillbaka till verkstadssektorn också. Vi har ett prognosutfall som jag gärna vill att du kommenterar. Mm. För även där så har det gått bra för verkstaden, men de har inte levt upp till förväntningarna som vi verkar vara vårt tema här idag. Ja, det är ju vårt tema, men man kan också säga som så att verkstadssektorn går starkt, och om man nu skulle komma någon procent eller två som grupp under de här förväntningarna, så är inte det på något sätt någon katastrof. Det förebådar inte heller någon nedgång. Om vi kommer ha en dollar på 9 kronor och en euro på 10,40 och så vidare, då kommer de här bolagen att bada i pengar även framöver. Tillväxten styrs ju för den här gruppen väldigt mycket av den globala konjunkturen. Ja, och då landar vi knät på presidenten i USA ännu en gång. Så att det är ju han som står för merparten av osäkerheten för verkstadsbolagen. Det är helt klart. Alltså. Men när kommer verkstaden vända ner då? Ja, när kommer verkstad vända ner? Alltså, det finns en del skakighet i systemet. Kina, handeln är en bit, naturligtvis. Men det går ändå starkt, trots den här oron. Det går starkt, men amerikanerna övereldar sin ekonomi. Den här skattereformen de gjorde för lite drygt ett år sedan, den lånar de ju pengar till, och det har fått fart på de inhemska hjulen. Men det har också fått budgetunderskottet att gå ner, eller förlåt, bli mer minus. Jag tänker i grafer här hela tiden. Mm. Så blir mer minus. Och det är klart, det kan inte fortgå så någon längre tid, inte i en god konjunktur. Och det gör att risken för räntehöjningar i USA, som vi nu helt plötsligt har lite skrivit bort, så att säga, den finns där hela tiden. Och det beror på att den amerikanska presidenten är ett osäkerhetsmoment, men framför allt att hans skattereform då överstimulerar ekonomin och kommer få inflationen att stiga. Att den inte gör det just nu, det beror på oljeprisfallet. Och vad kan vi säga om svenska Riksbanken och deras räntepolitik? Alltså, jag har med mig en kurva. Jag vet inte om vi kan hitta den i alla grafer. Vi bläddrar och hittar. Där har vi den. Ja, där har vi den. Den blå kurvan är inflationstakten och den orangea kurvan är styrräntan. Och var och en kan ju titta på den här kurvan och dra sina egna slutsatser. Men vi har ju en räntepolitik som har varit helt åt pipan de sista 3 åren. Totalt förvriden. Vilket har gjort att vi har överkonsumerat bostäder på alla sätt och vis. För
för det är det vi lånar till. Och nu, trots att alltså man bara har petat upp den här till, till minus 0,25, så har vi alltså kris på bostadsrättsmarknaden. Det jag tycker det visar hur fel, hur fullständigt fel det är att styra efter den där blåa kurvan, inflationskurvan. För när man väl ska upp till den, ja, då kan man inte komma upp till det, för då riskerar man att kvadda bostadsrättssektorn eller byggandet generellt i ännu större utsträckning. Att den här politiken måste tänkas om. Det är fel affärsmodell även där. Även det här systemet måste få en genomgripande översyn, vilket man hållit på med, men det tar tid och det tar tid. Och nu hela tiden så håller vi på och gräver vår egen grop. Vi kan inte höja räntorna, för då kvaddar vi byggandet. Vad ska vi göra då? Man måste ha en mycket bredare syn på vad som är prisstabilitet. Man utsåg konsumentprisindex att vara indikatorn, den enda, på prisstabilitet. Det är fel. Konsumentprisindex framför allt påverkas väldigt mycket av oljeprisets svängningarna. Energipriserna rent generellt är tunga, liksom det vi har pratat om sista åren, det här med ränteutvecklingen är tunn i konsumentprisindex. Medan allt det vi ser på bostadsmarknaden vägs in till pytteliten del i konsumentprisindex. Man kan inte hålla på att väga in saker och ting, men man måste titta på flera parametrar när man håller på att försöka köra en ekonomi med hjälp av bara en enda parameter, och det är styrräntan. Sen exakt hur det här ska utformas, det är någonting man kan lägga pannan i djupa veck över. Men att man har utformat det på helt fel sätt de senaste 5 åren. Har vi tid att göra det, eller är det för sent? Det är lite för sent. Alltså, jag är inte den som argumenterar för att Riksbanken ska höja räntan just nu, för att jag sitter och tittar på bostadsrättsbyggande som är på väg rakt ner i källan. Och att bara peta upp räntan med 0,25, vågar jag påstå, har fått effekt på prisutvecklingen de senaste 3 månaderna, till exempel. Så det här är otroligt svår matematik, svår väg att hamna framför. Samtidigt så är ju då inflationen stabilt uppe på 2%-nivån, så för att Riksbanken inte ska tappa trovärdighet, så måste de ju ha i princip 2% högre ränta än vad de har idag. Det är ingenting jag förordar att de ska försöka hinna ikapp med nu. När? Ja, jag har ingen aning. För det här, vi sitter och tittar på ett system som inte längre fungerar. Punkt. Alltså. Det blir spännande att följa det här. Jag ser fram emot att träffa dig nästa kvartal igen. Ja. Då ska vi sammanfatta rapporterna. Men tack så mycket för att du kom. Tack. Börslunch är slut för idag. Vilken energi det blir här på slutet. Vi får se om den lyckas hålla i sig till morgondagens program. För då gästas vi av Mikael Hanell och Jonas Thulin. Missa inte det.